Hallå! Nu har jag hittat ett nytt fel på datorn. Han har krokat upp sig på den här processen. AA Center 32. Då ska vi testa att starta om den. Trycka på Shift Down. Och normalt sett så gör han inte ett shit. Han står och jobbar. Och jobbar. Och jobbar. Och skiter totalt i vad jag säger. Han bara jobbar. 50%. En hel processorkärna. Gör nada. Trycker på powerknappen. Inte ens det får han att stänga ner. Så här gör han titt som tätt. Han är defekt. Han börjar bli gammal.